I den här uppgiften så ska jag hitta ett k-värde så att i a-ekvationssystemet saknar lösning. Och har jag ett ekvationssystem som saknar en lösning när det är linjärt ekvationssystem så betyder det att om jag gör en grafisk tolkning av det här så är det två stycken linjer som är parallella. Det vill säga lutningen på de här linjerna är identisk. Så det jag gör här är att jag studerar den första ekvationen och ser vilken lutning har den linje som ger den här ekvationen. Så jag tittar på 2y plus x är lika med 6. Och så sen så subtraherar jag x på båda sidor. Då får jag två stycken y minus x plus 6. Sådär. Sedan dividerar jag med 2 överallt. Så då får jag y minus 0,5x plus 3. Så k-värdet får jag då som k lika med minus 0,5x. Och då tittar jag på den undre ekvationen. Så då får jag att y minus kx är lika med 2. Och så sen adderar jag kx på båda sidor. Så då får jag att y är lika med kx plus 2. Så om jag sätter k här till minus 0,5. Det ska inte vara något x här på k-värdet. Det är ju en lutning sådär. Lutningen är minus 0,5. Om jag sätter lutningen till 0,5 här så kommer den linjen och den linjen här att vara parallella med varandra och då har jag ingen skärningspunkt och då kommer jag att sakna lösning. Så svar k ska vara lika med minus 0,5. I B-uppgiften då så är jag egentligen redo att gå till svar direkt här. Därför att här ska jag se när har ekvationssystemet en lösning. Ja, då är det så att för alla andra lutningar på två stycken linjer så kommer de att skära varandra. Om inte två stycken linjer är parallella, det vill säga om inte två stycken linjer har samma lutning så kommer de någonstans att skära varandra. Så svar det är om k är skilt från minus 0,5. För alla andra k-värden så kommer det någonstans att finnas en skärningspunkt. I C då, där har ekvationssystemet en lösning i första kvadranten. Och då tänker jag rita upp en grafisk representation av det här ekvationssystemet. Så tar jag och ritar mina koordinataxlar. Så där. Och så sätter jag 1 där, 2 där, 3 där. Och så sätter jag 1 där, 2 där, 3 där. Och sedan skriver en 1 där. Sedan så ritar jag in min första linje här. Y lika med minus 0,5x plus 3. Så det är en linje som skär i axeln vid 3 och som lutar 0,5. Sådär. Och då ser vi var någonstans jag hamnar. Jag fortsätter och ritar lite grann här. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så ser jag där att om jag flyttar med ett steg så ska jag flytta med ett halvt steg ner. Ett steg ditåt, ett halvt steg ner. Ett steg ditåt, ett halvt steg ner. Ett steg, ett halvt steg. Ett steg, ett halvt steg. Ett steg, ett halvt steg. Så då får jag en grafisk tolkning av min första ekvation. Blir den där räta linjen så. Den andra linjen då. Den har ett m-värde på 2. Så den börjar där. Och då ser jag det att om jag har en lutning som är positiv så kommer jag alltid att skära den här linjen. Oavsett hur mycket den här linjen lutar så kommer jag alltid att kunna skära
den här röda linjen i första kvadranten. Men om jag har ett negativt värde på lutningen på den linjen så kommer jag att komma till en punkt som befinner sig där. Då ritar jag den. Där skärningen hamnar precis där i nollläget. För om jag fortsätter att gå neråt här och öka på den negativa lutningen hos den blå linjen så ser man det att nu kommer skärningen inte att hamna i första kvadranten som är den där. Utan den kommer att hamna i den fjärde kvadranten. Kvadranterna namnges ju moturs, första, andra, tredje, tredje. Och fjärde. Sådär. Så då tittar jag på alltså vilken är den minsta lutningen där. Och jag ser att då räknar jag ut k-värde för den linjen. Och det är ju skillnad i y genom skillnad i x. Och om jag förflyttar mig därifrån till dit så minskar mitt y-värde med 2. Så det är minus 2. Och mitt x-värde det ökar med 6. Så minus 2 sjättedelar är detsamma som minus 1 tredjedel. Så om k-värdet är större än minus 1 tredjedel så kommer de här två linjerna att ha en skärning i första kvadranten. Så C, svar, det där k-värdet ska vara större än minus 1 tredjedel. Så,